under. Så ställer vi ner den. Släpper vi då iväg till Kolte hit upp för kvällen. Toklasse Larsson. En Lundberg plus Toklasse Lundberg. Utan Fredrik får backa ner ett hack. Ligger kvar på banan. Nu ska vi se vad tävlingsledningen gör nu. Vippa lite på den här flaggan och säkert ska jag med stänka. Det är långa fina tåg nu. Erik Lidman ligger kvar här nere. Han hängde bakom skoten, men var aldrig någon riktig sån skota, men det kan ju utgå. Sätter morsan. Han tar ett kliv ut i banan. Thank you.